10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Silverlindens hemlighet. För flera hundra år sedan växte upp ett träd. Inte vilket träd som helst, utan en silverlind. Ett underbart träd som en dag torkade ihop och dog. Va? Trodde man. Men silverlinden var inget vanligt träd. Det var livets träd. En beskyddare av naturen. En superhjälte i barkdräkt. En knarrande legend. Ett naturfenomen. Kort sagt, ett magiskt träd. Dess hemlighet var att en enda liten droppe sav från linden kunde få ledsna att bli glada, trasiga att bli hela och sjuka att bli friska. Anna och Henrik, ja. Nu får ni fortsätta berätta om silverlindens hemlighet. En vacker morgon kom två humlor surrande i gläntande silverlinnen. Det är jag som är den magiska silverlinden. Min lilla humlevän, vill du ha hjälp? Åh ja, rädda mig, för jag är döende. Jag vet. Gapa, min lilla vän, så ska du få en droppe liv. Mm.